Hej allesammans och välkomna till ytterligare en YouTube-video. Idag ska vi göra en perfekt nyår, jul, julfest, adventssminkning, kalla det vad du vill. Det är mycket högtidsdagar framöver och jag är övertygad om att ni kan behöva lite inspiration i vinterburret. Idag ska jag göra ett full face med Makeup Store. För den här videon är det betalt reklamsamarbete tillsammans med just det, Makeup Store. Och det är just nu 3 för 2 på allting ifrån Makeup Store hos Lyko. Och ni vet redan att jag älskar att handla på Lyko och det har ju blivit ännu bättre sedan de numera har Makeup Store. Så 3 för 2 på allting och jag tänker använda lite av mina favoriter som finns hos märket. För er som inte vet det så har jag tidigare jobbat för Makeup Store. Jag har varit butikschef på Makeup Store på Vallgatan i Göteborg och jag älskar märket. Älskar det verkligen en understatement. Alltså älskar Makeup Store, jag tycker det är så fint att det har fått leva vidare tillsammans med Lyko. Så 3 för 2 på allting hos Lykos hemsida. Och ni vet ju alla de här sakerna sedan tidigare, jag absolut älskar Lyko. Jag jobbar med Lyko i stort sett varje månad och har gjort sedan tidernas begynnelse. Och det ska ju bli väldigt roligt att göra den här videon. Så nu hoppar vi in i dagens video där vi alltså gör en härlig jul, nyår, advent, Lucia, högtidssminkning. Jag börjar bara alltid med att sätta tillbaka min lilla lugg. Nu har jag också klippt den, eftersom jag blivit ännu mer mörkhårig så har jag också klippt luggen lite grann när jag ändå var där. Och jag tänker börja med mina ögon som jag alltid gör, men jag tänker börja med brynen. Och det här är Makeup Stores Brow Lift Vax. Det är alltså deras vax och jag kommer bara ta det på en liten spoolig luring. Så här ser den ut, jag har använt ganska mycket. Jag tycker den är trevlig, jag brukar bara ta en spoolig. Det här är en engångsspoolig och sen så jobbar jag in lite grann på min spoolie. Jag har ett relativt fräscht brow lift så det ska vara rätt lätt i mitt fall. Men absolut avgudar vaxet. Ni vet att jag använder ju i regel bara vax. Och jag tycker, nu fick jag att sms. Jag tycker att brynvaxet ifrån Makeup Store är riktigt, riktigt bra. Vi har ju pratat om det förut på kanalen i omgångar. Okej, så jag jobbar bara upp dem och jag gillar först att jobba dem, ni vet, relativt rakt upp och ner. Och de är väldigt, väldigt mörka just nu. För att jag känner att jag behöver ganska mörka, definierade brynen när jag är så himla mörkhårig. Gud vad jag har saknat att vara. Du vet, jag är nästan, nästan svarthårig nu. Och jag älskar, kolla bara håret emot min svarta klänning. Det är verkligen nästan, nästan svart. Så jag jobbar upp dem och sen så låter jag dem stelna helt innan jag pillar på dem igen. Brow Waxet ifrån Makeup Store är kanoners. När det liksom har torkat lite grann, då liksom drar jag ner kanterna lite. Så att de inte blir helt galna. Men ni vet ju själva hur ni mest vill göra era bryn. Men jag gillar verkligen att använda brynvax och det från Makeup Store är fenomenalt bra. Jag har faktiskt ingen ögonskuggsbas ifrån Makeup Store. Jag är lite osäker på om de har det just nu. Men jag kommer använda den här och jag har ju använt den här 10 miljoner gånger känns det som. När det kommer till just den här delen. För ibland har man helt enkelt bara inte en ögonskuggsbas. Och då går faktiskt en concealer eller en bas av något annat slag alldeles utmärkt. Det här är alltså deras coverall mix. Ni vet ju, alltså alla har väl någon gång sett en coverall mix. Jag kan också säga det att alla penslar och sånt som jag använder idag är också Makeup Store. Alltså, de gör ju otroligt bra verktyg. Och här använder jag en typ, den här är egentligen för foundation tror jag. Den här heter, nej förlåt, det är 405 contouring brush. Jag skulle säga det att man har sminkat så himla mycket med Makeup Store penslar genom åren. Alltså när man har jobbat i butik och alla året av frilansande och så. Alltså mängder människor, alltså jag borde kunna allting som numren på borstarna. Men vissa saker bara försvinner. Så jag jobbar in det över hela locket. Och jag gillar att använda en borste. Speciellt en syntetisk borste. Och det funkar allra bäst med en sån här lite tjockare concealer eller ögonskuggsbas. Jag hade en stor debatt med mig själv vad jag skulle göra för någon ögonskuggssminkning idag. Men jag bestämde mig för att använda det här. Det här är Makeup Stores relativt nya ögonskuggspalett. Den heter Eyeshadow-palett. Den har 4 matta skuggor och den har 6 metalliska skuggor. Och den här är superfin. Jag tror faktiskt att jag ska köra på den här lite mer typ rosa-röda. Och kanske lite den bruna. För att jag känner verkligen att jag ändå vill ha lite färg. Och den är helt enormt fin. Den här rosa är så fin med den här lite guldiga. Jag har gjort många looks. Och sen så var jag också sugen. Jag köpte hem den här nyligen. Alltså mängden man har använt den här innan. Det här är Gold Digger. Det är alltså en kajalpenna till ögonen som är i guld. Och den är så fin. Jag tänkte att jag kanske skulle få in den någonstans liksom på vägen. Ögonpennorna är så fina. Men vi kör i alla fall ögonskuggan först. Okej, jag kommer börja med en snedskuren pensel. Det här är Makeup Store 704. Och det är en jättetunn och härlig. Jag kommer börja med den här rosa tonade typ. Och sen så kommer jag
Titta rakt fram så att jag hela tiden får en så att den syns hela tiden. Och sen börjar jag gå mappa ut vad jag vill ha för den här inne. Det här blir typ som ett cut crease, fast ändå inte riktigt, för att jag ska inte fullfölja det helt. Och det här går också att göra på mer eller mindre alla ögonformer. Eftersom jag ska blända den här så behöver den inte vara perfekt tjock och så direkt, utan jag ska ändå blända den, men framförallt utåt så vill jag att den ska vara relativt skarp, för det är där som jag vill ha skarpheten, och blända den in mot locket. Så försök att få till en form först. Resten kan ni lägga till sen. Och jag avslutar ungefär där mitt bryn börjar gå lite uppåt. Jag kör lilla blender mediumen. Jag tar jättelite produkt kanske på penseln. Och sen jobbar jag inåt bara. Jag drar den här bara. Det här kittet som jag använder för övrigt, penslarna från Makeup Store, är för övrigt allt man behöver när det kommer till penslar. Sjukt bra julklapp också för övrigt. Jag har bara kompletterat med en enda pensel som ni strax kommer att få se, som ni vet är min absoluta, alltså det är en av mina favoritpenslar någonsin. Det är det enda jag liksom har kompletterat med det här kittet. Allt annat är liksom i ett och samma kit till en väldigt bra prislapp. Jag tar sedan den platta penseln och lite av concealern. Det här är 403 om jag inte missminner mig, jajamän. Och sen så kommer jag att skära ut. Man kan vara mycket mer noggrann från början, men personligen tycker jag ändå om att skära ut liksom perfekt ändå. Så jag ska bara ta min lilla pensel här så att jag, eller pensel, herregud, jag ska ta min lilla spegel så att jag slipper att bli blind. Och sen så kommer jag liksom sharpa ut den här så att den blir perfekt rak i ytterkant. Förstår ni? Bländat in mot ögat, rakt utåt. Fördelen också med att man jobbar på det här sättet är att man kan ta sin tid och alltid kan gå tillbaka och fixa det. Jag spänner ut mina ögonlock trots att det ändrar min form, och det är bara för att det ska vara enklare att dra raka linjer. Men jag slappnar också av hela tiden för att dubbelkolla så att det ser rätt bra ut hela tiden. Men jag vill liksom ha det som sagt rakt, utanför vill jag ha det skarpt. På insidan så vill jag ha det bländat. Och tycker att jag tar bort för mycket, då går du in med färgen igen. Och så in igen med blendingbrushen. Okej, än så länge så ser man helt galen ut. Vi ska då fortsätta med en vinge ut till. Så jag börjar först med att mappa ut ungefär vart jag vill ha vingen. Och sen tittar jag hela tiden i spegeln så att man inte ser crazy ut. Och sen så gör jag vingen. Jag vill inte dra in vingen så himla långt, utan jag gör inte den här, ni vet, raka grejen som när man gör en eyeliner. Men jag bryr mig väldigt mycket om hur rak och fin den är här ute. Det går också att rätta till väldigt, väldigt simpelt. De här skuggorna är väldigt, väldigt pigmenterade kan jag säga. På ett bra sätt. Alla pigmenterade skuggor är inte på ett bra sätt. Det är svårt att jobba med och så. De här är otroligt pigmenterade och väldigt lättjobbade faktiskt. Jag undrar varför jag använder dem så lite. Jag borde definitivt använda just den här ögonskuggan mycket mer. Åh, man ser verkligen helt koko ut nu. Trust the progress. Sen så tar jag då samma pensel som jag använde nyss. Det var alltså 705. Och den är så trevlig, för den är så mjuk och lätt att jobba med. Och sen så drar jag bara inåt. Vi ska ju sen connecta de här givetvis. Och det ska vi göra med skimmer. Vi kan ju inte ha en holiday look utan glitter och skimmer och hela grejen. Men jag vill se till att kanterna är bländade först. Kom ihåg när jag bländat att det kan vara så att man behöver fylla på lite mer så att man verkligen ser vart den allra mörkaste färgen är. Så att det inte bara är helt bländad. Ni vill fortfarande ha den där definitionen utav vingen. Och sen så tror jag att jag tänker ta på fingret här nu. Den guldiga. Jag tror att jag kommer lira dem lite. Men ja, man kan packa på dem här, ni vet, så att de blir verkligen, ni vet, så här, alltså mycket metalliska. Det är inte riktigt viben jag går efter, utan jag vill ha mer sparsamt skimmer, eller vad man ska säga, om man nu kan säga så. Men jag bländar helt enkelt över hela området emellan de här två. Och det här är det som gör looken så himla smickrande. Vill man så kan man köta på, men jag vill fortfarande ha den här rosa viben hela vägen. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Och sen så går jag alltid in. Jag ser till att, just det, har jag den här, behöver inte göra det. Det här är min dry cleaner från Makeup Store. Den kommer med ett litet lock så här. Och då kan man gå in med penseln för att liksom swipa bort all extra produkt man har på penseln. Så man slipper ha så många penslar att jobba med. Och sen så tar jag lite grann bara på penseln för att liksom komma åt nästan hela vägen in. Jag vill ha matt precis liksom där gränsen går. Resten. Och det är samma sak här, jag liksom bländar den uppåt här så att det hela tiden connectas sen. Men jag vill inte ha så mycket liksom. Är ni med på vad jag menar? Sen tror jag att jag tar lite grann av den här peachiga som är
så att det bara blir lite lite mer precis i mitten utan att det blir för guldigt, förstår ni? Jag lägger på det här med fingret precis i mitten utav ögat, bara för att där vill jag ha super lite mer pigmenterat än på resten. Och sen går jag försiktigt ut och duttar ut i kanterna så att det blir jämnt och bra. Åh, jag älskar den ögonlooken. Alltså den är, det ser så jäkla avancerat ut, men det är inte det. Och sen ska vi då öppna min splitter nya goldiga. Alltså jag har inte haft den här på, jag vet inte när, 2 år kanske. Den här är lite mer bronsig eller vad man ska säga. Men ni ska se vad det gör med ögat. Alltså för det första, kolla här. Åh, man kan också göra de finaste sotade eyeliners med de här kajalpennorna ifrån Makeup Store. Och nu när det är 3 för 2 så är det enormt bra. Jag kommer lägga den i min vattenlinje. Och de här är så krämiga och så bra. Det här är så svårt att göra med en hand, men annars måste jag luta mig längre fram så att jag kan titta i min spegel på bordet. Men jag vill bara att ni ska se hur otroligt enkelt de går på vattenlinjen. De sitter jättefint, man kan ha dem på locken, under locken, som en eyeliner. Alltså, absolut ljuvlig, verkligen. Nej, men så här kan ni då välja om ni vill ha mascara, fransar och så vidare. Jag poppar på ett par fransar jag. Och sen så tänker jag att vi fortsätter, men alltså den här ögonlooken är allt. Ni kommer se hur den kommer liksom ihop sen när allt är färdigt. Jag älskar. Jag ska också göra en liten finishing touch på makeupen, men jag gillar att sätta fransarna först på en sån här look som ska vara lite hård i kanterna så man verkligen får visionen ifall att jag vill förstärka någonting och så. Så ploppa på ett par fransar. Okej, ju mer jag kikar på min ögonsminkning desto mer älskar den. Och alltså, jag kan säga det, alltså verkligen, att har ni inte ögonskuggsbas, då funkar såklart sin concealer alldeles utmärkt, men jag föredrar då verkligen en sån här typ av krämconcealer som Coverall mixen är, för att den, vad ska man säga, den har en utslätande och väldigt så här som suger åt sig produkt himla bra som en krämprodukt gör. Så det är verkligen skillnad på lite så här vaxigare krämprodukt som typ Coverall mix än en flytande concealer. Så superbra som ögonskuggspass om ni inte vill ha 2 olika grejer. Jag älskar också ögonskuggspaletten. It's very nice. Nu tänker jag att vi fortsätter med basen. Och när det kommer till basen då så är ju Makeup Store enormt, enormt bra. De släppte relativt nyligen den här. Det här är Glow Primer. Den heter bara Glow Primer och det är alltså lystergivande primer. Och den här vet jag att det är riktigt många av er som tycker om. Jag har använt vad ska man säga, kanske 1,5 i den här nu. Alltså jag har använt slut på en hel och nu har jag en ny relativt snart. Och kolla, för det första så är den jättetunn. Så den är liksom inte tjock eller silikonig eller något, utan den känns typ som vatten på huden. Och ser ni vilken sjukt fin, den har liksom lyster och glow, men inte, och den har en ganska mörk tint, så den här funkar på många hudtoner ska jag säga. Så om ni ser typ här där jag typ inte har någonting, och här så ser ni att jag ser liksom ganska mörk ut, eller om man ska säga. Och det gör ju då att skimret som är här i är lite mörkare, och det kommer funka för många fler människor. Men kolla vilken otroligt fin, liksom, jag har en fin lyster och liv i håret som inte är glitter eller någonting sånt liksom. Du kan inte, alltså du kan inte se den mer på huden än att du får en otroligt fräsch lyster. Och den är otroligt, otroligt tunn. Very bra. Och på en, du vet, julfest eller vad ni nu än ska gå på, så vill man ju att sminket ska hålla givetvis. När det kommer till foundation så har jag några olika favoriter. Det här är ju en superklassiker, det är Soft Touch Foundation. Anledningen till att jag valde den här just när jag skulle göra med makeup så var för att den här håller så sjukt fint under dagen. Ni vet att deras, gud nu står det helt stilla, deras pump foundation i alla fall är ju en helt sjukligt bra foundation. Men jag gillar den här också, jag skulle säga att den är mediumtäckande satinfinish, sitter hela natten på torr, normal och kombohud. På en oljigare hud så skulle jag säga att den är lite mer av en lystergivande produkt. Jag kommer att ta färgen cream, det är den jag hade tänkt att jag kanske skulle blanda lite vanilla, men jag är rätt ljus nu alltså. Jag kommer att använda färgen cream i alla fall. Och jag kommer att använda en stippling brush. Och varför? Jo, för att jag vill jobba in ett tunt lager utav den här i hela ansiktet. Jag har en svamp, jag ska visa Makeup Stores nya svamp snart. Vad heter det? Jag har en svamp, men jag gillar att jobba in den här i tunna lager. Och jag gillar en sån här stippling brush väldigt bra till just den här foundationen. Just för att det går liksom att jobba in och bygga upp sakta liksom täckningen och så.
tror att Cream är kanske till och med nästan lite mörk nu, eller? Jag tror inte det gör någonting idag, I'll make it work, men den här är så bra. Och fördelen med den här också är att man, när jag använder den här så behöver jag typ ingen concealer, för den här sitter också superfint upp under ögonen och så. Så jag kommer dra upp den där hela vägen. Nu hade jag kanske behövt en lite, en concealer bara för det ljusare. But we'll see. Jag brukar vara en perfekt match till cream, men jag är nog ljusare än vad jag någonsin brukar vara typ. Herregud. När jag har jobbat in den här då överallt, när jag känner liksom att det finns ett lager med foundation, jag är nöjd typ med, jag är nöjd med hur mycket täckning och så jag har, så går jag alltid till en svamp. Och man kan också ta lite extra produkt här. Det här är Makeup Stores nya svamp, och ni som har varit med här lite längre vet att den svarta svampen som Makeup Store har haft i alla år är ju min mest använda svamp någonsin. Tyvärr så finns inte den att köpa längre, men den här finns nu. Och den här har jag använt nu kanske, när släpptes den? Jag vet inte, 3, 4, 5 veckor sedan kanske. Och jag har använt den här massor. Jag pratade om den i en vlogg nyligen och så också, hur mycket jag tycker om den. Och det enda som jag personligen inte tycker om är att den är beige. För att om man använder produkter med mycket typ så här, alltså du vet, krämrås och sånt, då har den en tendens att fastna lite på svampen, alltså svårt att få ren. Foundation så inte haft några problem, men det är verkligen högst. Jag är bara inte big fan av beige liksom. Svarta svampar är superior. Och ja, men jag älskar själva svampen, om man säger, är riktigt riktigt bra. Alltså inte för mjuk så att den bara blå, och inte för hård så att den suger upp massa produkter eller lyfter produkter. Oh, den här foundationen är inte nådig eller. Alltså den är så fin. Den har som sagt en satin finish. Och det som jag älskar allra mest är ju verkligen att den har, vad ska man säga, den har så otrolig lång hållbarhet på huden. Och jag kommer som sagt inte, ta bara bort överblivet här på min hand. Jag kommer som sagt inte lägga så mycket mer basmink, för att jag tänker att det här verkligen ska vara någonting som jag skulle realistiskt använda när jag till exempel skulle gå på en krogeluring. Jag tar bara jättelite, jag ska inte ha någon mer bas nu för jag vill att det ska hålla. Men jag känner nog att jag vill ha lite lite ljushet bara. Och nu tar jag den där kontorborsten som jag pratade om innan, och jag använder den här produkten mer. Jag känner inte att jag har så mycket rodnad och sånt. Man kan ju annars kolla neutralisera med den här. Men jag känner inte att jag behöver mer täckning och så vidare. Jag vill bara ljusa upp den här super lite till. Och då är det jätteviktigt att ta ett supertunt lager. Annars kommer man se hård ut. Alltså att det ser ut som att man har väldigt mycket bas. Sen jobbar jag in den lite grann. Den här är också helt ljuvlig att använda med fingrarna för att smälta ihop den med foundationen, speciellt nu när jag typ är lite varm och så. Men bara för att få ljusheten tillbaka i ansiktet. När jag är klar med basen så tänker jag gå in. Det var den här penseln jag pratade om innan som är min absoluta favorit. Och den här då ingår ju inte i det kittet som jag länkat här nedanför, för alla produkter givetvis länkade i min beskrivning. Utan det här är deras stora fluffiga pensel. Och det här är en av mina mest använda produkter någonsin. Alltså jag ska inte, när jag säger någonsin, den här har varit med mig sedan långt innan jag ens jobbade på Makeup Store. Och jag kan inte leva utan den. Så det jag helt enkelt gör nu bara är att jag bländar en sista gång ögonskuggan. Jag skulle ha gjort det tidigare, men jag bara ser till att allting verkligen är 100% bländat och så. Nu när basen liksom är färdig så finns det ingenting som förstör, eller vad man ska säga. Och det enda som jag kommer göra på nedre fransraden, för jag gillar ju att ha där, är att gå tillbaka till den lilla penseln. Det här är då alltså den snedskurna penseln som egentligen är gjord från bryn, men jag har i alla år använt den, ni vet, till ögonen och så. Jag lägger lite grann i ytterkant. Och sen lägger jag lite grann i innerkant. På min torra hud så tycker inte jag att jag behöver sätta den här, alltså aldrig. Hade jag haft en mer normal till oljig hud liksom typ, då hade jag kanske satt den lite grann. Men ni vet ju att Wonder Powder från Makeup Store är deras bästa produkt, punkt slut. Jag kan inte leva utan Gobi. Och jag tänker ju givetvis att, alltså det är ju från början egentligen tänkt att vara ett setting powder, men Gobi använder jag jättegärna som en bronzer. Och det är verkligen, alltså det är den sjukaste. Jag tar den stora puderborsten. Det här heter egentligen 400 powder brush, men jag gillar att använda den här till bronzer. Jag lägger på den här. Och det här är viktigt när det kommer till mineralprodukter. Ni jobbar in den i penseln, slår av
Och sen jobbar man tunna cirkulära rörelser. Det här är enligt mig en av världens bästa bronzers. Det här är färgen Gobi. Den finns ju givetvis i flera färger, men Gobi är liksom perfekt för mig som en bronzer. Men det här är också en av de sjukaste setting powder, eller vad man ska säga, finishing powder kanske man kallar det nu för tiden. När det släpptes en gång i tiden så var det här absolut ett mineralpuder, alltså man brandade det bara som ett mineralpuder. Man kan använda det på egen hand, över saker, sätta saker. Men Gobi har liksom blivit en, alltså det har på riktigt blivit en industrilegend, du vet, att använda som bronzer. Mängden makeupartister genom åren som har använt Gobi som bronzer, alltså. Och det ger den här perfekta, alltså kolla lysten i min hud just nu. Samtidigt som mineralsminket liksom kommer få saker att hålla extremt bra. Alltså jag kan inte, I can't stress enough hur bra det här sminket skulle sitta eller kommer att sitta hela natten. Och kolla bara. Oh! Bronsy. Oh my goodness. Vi måste ju också ha lite blush, så jag tar 500 blushbrushen och sen så tar jag Lovely Duo rouget. Jag kommer fokusera på den här som är lite mer rosa. Jag gillar ju värmen i, men värmen har vi på ögonen med guldskimret. Men jag fokuserar framförallt på den lite skimrigare rosa sidan, för det kommer att passa bäst till den här looken tycker jag. Men jag duttar lite grann i den varma. Och de här blushen är ju sinnes. Den här är alltså skimrig, den rosa, och den orange är mattare, och tillsammans blir de bara den perfekta satinfinishen. Och kolla bara, nej men alltså jag ser så fräsch ut. Jag ser så fräsch ut, du ser så snygg ut, om jag får säga så själv. Jag kan inte stress enough heller hur fina penslarna är från Makeup Store. Gud, jag blir helt, varje gång jag gör en video med Makeup Store, vilket jag har gjort många gånger i mitt liv, om ni söker på Makeup Store på kanalen så vet ni, men jag har gjort det många gånger efter att jag slutade jobba på Makeup Store. Men varje gång så känner jag bara, oh my god, grejerna är så himla bra. Jag har en produkt nästa som inte säljs i det här formatet längre, men jag kan inte ha den med mig. Det här är liksom, det här är det sista som jag tvingade mig till, och bara I need a new big one från huvudkontoret när jag slutade på Makeup Store. Men det här är alltså deras Moon Shadow i Peach. Och den här finns att köpa, de är bara mycket mycket mindre nu för tiden. Vilket är bra, för att de här, för det första, den här är alldeles för gammal. Jag borde inte ha den här kvar, men jag älskar den här. Och det här är den finaste highlighten, alltså. Den här är sinnes. Jag tar det på en fanbrush. Och det ger ett väldigt väldigt mjukt glow. Vill ni ha mer av ett glow, vilket jag kanske vill då, då tar jag bara min blush brush. Och kolla här, kolla mina kinder. Nej, lägg av. Nej, lägg av. Och som sagt, den här finns absolut att köpa även idag. Det är bara det att förpackningarna är mycket, mycket mindre. Och det är så bra, för att de här brukade liksom, alltså köpte folk en sån här för, jag vet inte vad de kan kosta. Ja men du vet, 139 kanske, jag vet inte. Kommer inte ihåg. 139, du vet då. Då behöver du aldrig mer köpa en. Om du använder den här till den var slut. Alltså förstår ni, ni ser ju knappt att jag har använt den här. Och då har jag använt den här på riktigt hundratals gånger. Och den har den bara sjukaste finaste. Den har bara den sjukaste finaste lysten. Alltså min bas. Ah, den är så bra. Den är så bra. Absolut dödlig bas, det här borde jag ju använda så mycket mer. Jag fattar inte att jag inte gör det. Avsluta med setting spray, jag tog fram båda för att jag ville bara visa för er som sagt kanske kikar in på 3 för 2 på allting. Makeup Store har en lystergivande setting spray och de har en vanlig matt. Och jag, som ni förstår, kommer ju välja lysten. Men om ni vill ha mer en matt finish eller upplever att ni är väldigt oljiga och så, så ta den svarta. Men jag brukar använda, och jag dubbelcheckar alltid, den har så fin mist, men jag dubbelcheckar alltid, jag litar aldrig, eller jag litar aldrig på en setting spray. Och den här luktar, den är lite parfymsatt, bara för dem som bryr sig, och jag bryr mig verkligen såklart. Men den luktar bara jättesvagt, typ av, jag vet inte, typ päron eller så. Men man får en så sjukt fräsch look, och den återfuktar också så härligt. Älskar setting sprayen, men som sagt, den matta är också nice. Jag bara föredrar den med mycket lyster. Och sen kommer vi då till läppen, och jag har tänkt i alla sorter. Vi har pratat röda läppar, tänkte jag först, för att vi är ju ändå sjukt i en säsong där det är sjukt mycket röda läppar. Men det här är färgen Burlesque, eller? Nej förlåt, jag tog fram Russian. Både Burlesque och Russian är jättefina. Och så tänkte jag, ska nog inte ha det. Och så tog jag fram min absoluta favorit, det är ju Nude Beauty. Läpppennorna och ögonpennorna är kanske den kategorin som Makeup Store är allra bäst på. Alla pennor i alla varianter, i de här träpennorna eller de här då
ja men du vet, de här typen av pennor är så jävla bra. Men jag tänker nog ändå att jag ska använda Fairy Tale Dream. De har ju massor av härliga färger, men jag känner nog att jag vill ha något ganska rosa som matchar ögonsminket. Och Fairy Tale Dream är en sån här, ni vet, brudfärg verkligen. Smutsrosa kallar jag det, på bästa sätt alltså. Det är bara att det är inte en klar rosa, det är en smutsig rosa. Och sen tar jag den platta penseln från tidigare och bländar ut kanterna, för jag ska ha deras läppolja över det här. Oh my goodness, Fairy Tale Dream är ju inte lite trevlig heller. Jag kommer köra deras lip oil på, det här är i vanilla. Alltså ni förstår ju varför det här är min favorit. Men det här är som jätteåterfuktande, ja det är ju läppoljor, men tänker jätteåterfuktande och tunna läppglans. Jag använder i stort sett inga läppglans den här årstiden, utan bara läppoljor, för att man får samma effekt men de återfuktar läpparna. Och där allesammans så har ni en helt perfekt look både till jul, nyår, julfesten, julbordet, vad det än är. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon. Tack snälla Makeup Store för att jag får jobba med er. Och Lyko makes me very happy, det vet ni. Eftersom både Makeup Store och Lyko har en väldigt väldigt speciell plats i mitt lilla hjärta. Det är 3 för 2 på allting från Lyko. Jag har länkat allting här nedanför, för allt från Lyko. Allt ifrån Makeup Store på Lyko vill jag säga. Och jag har länkat alla produkter här nedanför. Har ni några som helst frågor om teknik, färger, val, hit me up här nere. Och jag kan verkligen säga det att det finns en del saker som ni definitivt borde kika in hos Makeup Store. Jag har pratat om många av dem idag och jag hoppas att ni hittar några nya favoriter. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video. Mwah!